som han har, telefonsamtal som han har med Sigrid Cedergren, och som vi vet var mellan klockan 23.15 och 23.21. Bandet finns i och för sig inte kvar i dagens läge. Det har ju förstörts enligt med de bestämmelser som gäller för sådana här telefonavlyssning. Men det finns ingen anledning att ifrågasätta de tidsangivelser som vi har i avlyssningsjournalen. Roger Östlund har lämnat sina uppgifter relativt sent under utredningen. Det är i och för sig riktigt. Men han har, menar jag, på ett trovärdigt sätt förklarat varför uppgifterna kommer sent. Han har länge känt sig själv misstänkt. Han har inte velat tala om för polisen vad han vet och vad han har varit med om. Det är på något sätt inbyggt i ryggmärgen på Roger Östlund att till polisen säger man ingenting. Vill man inte tala om så säger man inte minns. Han har inget motiv för att lämna en felaktig uppgift om sina iakttagelser den här kvällen. Och man bör också hålla i minnet att hans uppgifter, det styrks av vittnet Pia Engström som har träffat honom utanför Grand. Och träffat honom på tid och på plats, menar jag. Som gör det omöjligt att han kan ha ringt sitt telefonsamtal från någon annanstans än från Grand. Hans uppgifter styrks av Eriksson som har sett honom där. Och hans uppgifter stöds inte minst av biografvaktmästaren Olofsson. Som också numera säger att detta telefonsamtal som han har sett Östlund ha mycket väl kan ha varit klockan 23.15. Mårten Palme har också fått titta på den här, eller har fått vara med om en konfrontation där Pettersson har varit med. Han kan inte peka ut Pettersson. Men hans uppgifter, menar jag, styrker att det har funnits en person i närheten när föräldrarna och han och flickvännen diskuterar filmen och vad de sen ska göra i närheten utav Grann. Det finns i vart fall ingenting i hans uppgifter som talar emot att den person som har uppehållit sig där skulle vara Christer Pettersson. Vi har sen vittnet Nagic i korvkiosken. Han har med säkerhet pekat ut Christer Pettersson i konfrontationer och här vid huvudförhandlingen. Det som Nagic har reagerat för, det är utseendet och det är sättet att gå. Han har kort, bara några timmar efter mordet, kontaktat polisen. Och vi har ju alla hört honom berätta hur han har försökt att behålla den här minnesbilden. Eftersom han har bedömt det som mycket viktigt. Han säger också att han omedelbart känt igen Christer Pettersson när han första gången får se den här konfrontationsvideon i februari. Han har, tycker jag, trovärdigt förklarat varför han inte ger sig till känna för polisen i det ögonblicket och säger att det här var mannen. Han är rädd, han vill inte bli inblandad, han är utsatt för press hemifrån, ifrån familjen etc. Det kanske är på sin plats att något här beröra vad de sakkunniga vittnena har uttalat sig om i anledning till utav det här. Vi har till en början professor Nilsson, minnesforskaren, som har svarat på en del frågor skriftligen. Jag ska inte rekapitulera hela hans svar, det är ganska svårsmält text i och för sig. Men några saker är väl värda att erinra om. Han säger att minnet av central information i händelser där iakttagelserna gjorts i upprört tillstånd, det är gott. Minnesbilder försämras alltså inte av att iakttagelsen har gjorts i upprört tillstånd.
Han säger att presentationstiden, det vill säga den tid när man gör sitt, under vilken man gör sin iakttagelse, den kan i och för sig påverka förmågan att känna igen. Men att en kort presentationstid kompenseras av efterföljande pauser och upprepad presentation. Och han säger också att presentationstiden kan enligt försök vara så kort som 180 millisekunder för att minnet ska kunna fungera. Och på frågan hur lång tid en minnesbild kan bevaras så säger han att det är inte tiden i sig som är avgörande utan det är andra faktorer. Han säger också att iakttagelser man har gjort om som sen fallit ur minnet, ja, de kan dyka upp igen. Och han säger också på frågan vad det är man minns, att ja, i traumatiska situationer då är det den centrala informationen som stannar kvar. Information av mera perifert slag, det faller bort. Om den andra sakkunniges yttrande så är väl att säga att ja, enligt henne själv så saknas förutsättningar för att göra en vittnespsykologisk utsagaanalys. Det finns inga bandade förhör. Vad som slår en i det läget är att hon ändå gör en. Jag kan mycket väl föreställa mig att Astrid Holgersson har haft ambitionen att, så att säga, hjälpa till här. Vi kan på goda grunder utgå ifrån att hon har tagit ställning i skuldfrågan redan. Den tidningsartikel som hon skrev redan i början av mars i år ger klart vid handen att hon anser att häktningen av Christer Pettersson är ett rättsövergrepp. Hennes yttrande präglas utav spekulationer. Hon har inte bara för mig utan kanske för många andra egendomliga teorier om att säkert vittne är ett osäkert vittne bara därför att det är säkert. Hennes yttrande är fullt av försåtliga uttryck. Sålunda konstaterar hon på ett ställe att Lisbeth Palme har sagt någon gång att den man hon såg hade ett rundare ansikte än fantombilden. Ja, lite senare i yttrandet så konstaterar Astrid Holgersson då att Lisbeth Palme har angett att mannen hade ett runt ansikte, vilket är någonting annat. Och jag skulle vilja säga att hennes yttrande är också fyllt med beskäftiga pekpinnar till domstolar och andra. Hon talar om rättsfarliga konfrontationer etc. Och präglas väl av en vilja att göra reklam både för vittnespsykologin som i allmänhet och för Astrid Holgersson i synnerhet. När det gäller Petterssons egna uppgifter om vad han haft för sig den här kvällen så går de i korthet ut på att han skulle ha begett sig hemifrån ifrån Rotebro vid 18.30-19 tiden någon gång. Han beger sig direkt till spelklubben Oxen och där träffar han Sigge Cedergren, Reine Jansson och Lena Åkerlund. Under samvaron här som varar i flera timmar så har Lena Åkerlund ställt två helflaskor sprit på bordet och så har man skrivit en fullmakt. Han kan till och med detaljerat beskriva klädseln på en väninna till Lena Åkerlund. Hon hade någon pälsjacka på sig. Grå tror jag det var. Han dricker sammanlagt ungefär 50 centiliter starksprit. Och så tar han pendeltåget hem igen och hemma är han
någon gång strax före klockan 24.00 efter att ha försovit sig och hamnat i Märsta och sen fått åka tillbaka. Syftet med resan har varit att skaffa narkotika och det har han också fått. Han har inte vid något tillfälle under kvällen befunnit sig norr om Kungsgatan. Ja, här har alltså Pettersson angett tre personer som skulle kunna ge honom alibi. Den första, Sigge Cedergren. Ja, han är ju den enda som träffat Christer Pettersson den här kvällen. Han har sett honom lämna Oxen i cirka 22-tiden. Men Cedergren är osäker på tiderna. Cedergren är inte på Oxen. Förlåt, Pettersson är inte på Oxen när Reine Jansson kommer dit. Och Jansson kommer inte förrän vid 22.30-tiden, säger han. Att Pettersson skulle ha träffat Reine Jansson, det är alltså uteslutet. När det gäller Lena Åkerlund, som enligt Pettersson skulle ge honom alibi, så minns hon egentligen ingenting. Det är väl en god sammanfattning av hennes uppgift. Men vad hon och Sigge Cedergren berättar om hur de har blivit osams etc., så finns det goda grunder att anta att den här så kallade fullmakten, den måste ha skrivits tidigare, inte på Oxen den här kvällen. Reine Jansson har ju klart redogjort för vad han har haft för sig. Och han vederlägger alltså, menar jag, Christer Petterssons uppgifter om ett sammanträffande den här kvällen. Det finns ett vittne till som har uttalat sig om Petterssons rörelser och göranden den här kvällen, och det är Spinners. Om honom kan man säga att han är väl osäker på det mesta. När det gäller tiderna för när Christer Pettersson har kommit hem på kvällen, så har ju de varierat ganska mycket. Vad som är värt att lägga märke till i hans uppgifter är väl att han säger att när Pettersson kommer hem så är Pettersson nykter. Och det har man lite svårt att tro efter den här alkoholförtäringen som Pettersson själv säger har gjort. Vi har sedan de två stycken alibivittnen som har kommit in ganska sent. Först Åsell, mannen från Östersund, och så har vi ytterligare ett vittnet ifrån Säffle, Enarholm. Ja, när det gäller Åsell så kan vi väl konstatera till en början att tingsrätten i sin helhet, såväl majoriteten som reservanterna, har inte fäst något avseende vid hans uppgift. De går ju i korthet ut på att han har befunnit sig i Märsta. Han kan inte säga exakta tiden, men han har räknat fram den och det måste då vara någon gång efter 23.30. Han har sett Christer Pettersson på stationen där. Han har inte kontaktat honom eller något sådant. Och så har de tydligen åkt samma tåg därifrån. Och Sell har... Ja, det kanske... Det är inte så svårt, tror jag, att förstå hur Åsells uppgift har kommit till. Han dök upp under förhandlingen i tingsrätten. Han har alltså flyttat till Östersund och efter att ha bott i många år i Sollentuna och efter att ha sett Pettersson, han känner till honom och vet vem det är. Han lever ett relativt händelselöst liv på Stadsmissionen uppe i Östersund. Och så plötsligt så exploderar nyheten att 42-åringen är häktad misstänkt för Palmemordet. Och när han får klart för sig vem 42-åringen är, själv har han ju
angett väldigt många olika tidpunkter för när det där skulle ha stått klart för honom. Från början så var det bara några dagar innan han själv kontaktade tidningarna. Här i hovrätten så förlägger han den här tidpunkten långt, långt tillbaka i tiden. Men när han får klart för sig det, då kan han ju bidra med väldigt mycket. Det här är ju inte bara en stor nyhet i Stockholm, utan det är det över hela landet och det diskuteras snart sagt av varje människa. Och nu kan alltså Åsell bidra med rätt mycket. Han vet vem den 42-åringen är. Han känner till honom. Och nu kan han, som andra har omvittnat om honom, börja dra lite rövarhistorier. När han pratar med Engman, och jag hänför mig nu till vad Engman själv har sagt, så måste han ju förstått att Engman anser att häktningen utav 42-åringen, det är ett justitiemord. Och nu kan Åsell bre på med ytterligare. Han kan säga det att det kan han intyga, att det är ett justitiemord. För si, han har sett 42-åringen den kväll mordet begicks. Det är inte Åsell sen som agerar, utan det är Engman som ser till att den här uppgiften sprids till offentlighet. Och vad som sen händer, det har Åsell själv betecknat som att det var en olycka. Han har dragits in i någonting som han inte vill vara med om egentligen. Och jag kan förstå honom. När det gäller det Åsellska vittnesmålet så ska vi också erinra oss vad den här SL-anställde Wilhelmsson har berättat om. Han träder fram när Åsell, så att säga, är dagens man i alla tidningar. Och då han gör det så vänder han sig till en tidning för att tala om att jag, Wilhelmsson, jag kan intyga att Åsell har rätt. För jag såg honom i Märsta den här kvällen. Sen när Wilhelmsson berättar mer detaljerat om vad han har gjort så framkommer det ju att det var långt tidigare, ett par timmar tidigare kanske på kvällen, än vad Åsell ville uppge. Och det är ju ägnat till att rubba all tilltro till vad Åsell har uppgivit. Wilhelmsson har sett Åsell där redan vid 21.30-tiden. Och då var inte Pettersson där. Åsell har alltså förlagt sitt vistelse på stationen här ute i Märsta ett par timmar senare. Och jag vill också erinra om hur Åsell lämnar sina uppgifter. På en direkt fråga ifrån referenten om det var så att han såg Pettersson först och sen Stockholmståget kom in, så säger han ja. Så var det. Och sen frågar jag honom att för undvikande av alla missförstånd, och själv, var det så att Pettersson satt på perrongen först och du såg honom och sen tåget kom in? Ja då, så var det, säger Åsell. Sen så klargör advokat Liljeros för honom att det här är inget bra svar, det är inte det Liljeros vill höra. Och efter att ha konfronterat honom med lite andra uppgifter från utredningen så svänger Åsell om. Jo visst, det kanske inte var så. Det var väl så att tåget kom in och sen såg jag Pettersson. Det här karaktäriserar, så att säga, Åsell vittnesmål. När det sen gäller det andra alibivittnet Holm, Enar Holm, så menar jag att hans uppgifter är så osannolika. Det finns ingen anledning att fästa en avseende vid det. Hans förklaring till varför han har suttit och tjuvhållit på sina kunskaper i nära nog ett halvår, den är verkligen inte övertygande. Och vi kan ju visa att detaljer i hans berättelse om hur han har lånat pengar av Nordström, Nordströms bostad etc. det stämmer inte. När han får det här infallet att kliva av i Rotebro för att inkassera sin fordran på 150 kronor
hemma hos Nordström. Då vet vi att då har Nordström lämnat den lägenheten där för mer än ett år sedan. Pettersson saknar, menar jag, helt alibi för den här kvällen. Hans uppgifter om han har gjort, de styrks inte av någon utredning. Tvärtom, de är vedlagda. Av vikt är väl också att hålla i minnet här hur Pettersson normalt beter sig när han åker in till Stockholm för att skaffa sig amfetamin. Ja, han hämtade vanligtvis hemma hos Sigge Cedergren. Han har besökt Sigge Cedergrens bostad otaliga gånger, men vid ett mycket ringa antal fall besökt honom på hans spelklubb. Jag vill också erinra om att Cedergren själv här säger att beträffande den 28 februari att Pettersson, när de två träffas, då säger till Cedergren att han har sökt honom på Tegnérgatan och att han har väntat där. Och Cedergren har också sagt att han kan ha varit hem en vända under kvällen och att det är möjligt att Pettersson har varit med då. En fråga är också, Pettersson, har han tillgång till vapen? Ja, vi vet ju att i de kretsar och de trakter där Pettersson vistas, där finns det gott om vapen. Cedergren har vapen hemma. På spelklubben Oxen har det funnits vapen. Och inte minst så har Pettersson sådana bekanta som lätt kan skaffa fram vapen. Det har väl framkommit med all önskvärd tydlighet i målet, både genom vad Cedergren själv säger om sitt innehav av vapen den här tiden. Något som styrks av vittnet Fernberg. Och vi ska också hålla i minnet att Pettersson väl är medveten om var Cedergren förvarar sina vapen och sin narkotika och sådana saker. Jag ska något beröra tingsrättens dom. Vad reservanterna har anfört. Till en början så uppehåller sig ju reservanterna rätt mycket vid den här konfrontationen den 14 december. Ja, jag ser här att man på sidan 3 längst ner säger att dådet på Sveavägen har begåtts en mörk februarikväll. Ja, det var i februari och det var mörkt, det var det i och för sig. Men belysningen här på platsen är ju väl så god. Det är inte alls fråga om någon vintermörker inte, utan här är väl upplyst. Det kunde vi ju konstatera inte minst igår. Men jag vill kommentera vad som sägs lite längre fram här på sidan 4. Där säger reservanterna här lite ovanför mitten att allmänt sett måste främst med hänsyn till den tid som har gått och till att gärningsmannen varit okänd för Lisbeth Palme möjligheten till misstag vara betydande. Ja, vi vet ju genom professor Nilssons forskning att tiden inte spelar så förfärligt stor roll här när det gäller möjligheten till igenkännande. Sen säger man att vidare har de vid visningen av videofilmen förbjudit bland annat att Christer Petterssons försvarare fick närvaro och att konfrontationen dokumenterades genom bandupptagning. Och enligt vår mening i sistnämnda förhållande ägnade att förminska värdet av konfrontationerna. Jag kan inte hjälpa, och med all respekt för reservanterna, att det brister i logiken här. Lisbeth Palmes möjligheter till igenkännande där väl knappast påverkas av om det i samma rum där hon befinner sig också finns en ledamot av advokatsamfundet och en bandspelare.
Man säger på sidan 5 beträffande Roger Östlunds vittnesmål. Roger Östlund har varit hörd på mycket tidig stadium av utredning och har hörts därefter många gånger ytterligare. Han har trots detta inte förrän 3 år efteråt kunnat erinra sig att han sett Pettersson. Ja, det får också, tycker jag, sin förklaring både av honom själv och utav professor Nilsson. Minnen kan dyka upp, även om man har glömt bort dem ett tag. En omständighet som reservanterna uppehåller sig också vid, det är vittnet Eriksson och en gul mössa som Eriksson säger sig ha sett på den person han iakttar här. Ja, vi vet ju ifrån andra vittnesmål att man ser olika saker. Det intressanta är ju till exempel beträffande alla brottsplatsvittnen. Vi vet ju att de har sett, de beskriver en och samma person och ingen annan. Men ändå så har de sett olika saker på. Nu vet vi att Stig Engström var klädd på det viset på brottsplatsen när han var där. Så det kan ju vara en förväxling. Men när man bedömer Erikssons vittnesmål och hans uppgift om den gula mössan, så ska man väl inte bara hålla i minnet att en del tror sig se mössor, andra har inte sett det. Och dessutom så kan ju belysningen här utanför grann vara sådan att det spelar en del spratt. Vi har ju det här gula ljuset från gatubelysningen på Sveavägen bland annat. Ja, sammanfattningsvis så vill jag säga följande. Det görs gällande från den här sidan att Christer Pettersson här på kvällen den 28 på något sätt har fått reda på att Olof Palme befinner sig på Grand. Sannolikt när han själv har varit i trakterna och väntat på Cedergren. Om han inte redan har ett vapen så har han lätt kunnat skaffa sig ett sådant. Han har sedan väntat utanför Grand i 23-tiden och följt efter makarna Palme när de börjar sin promenad. Han har sedan gått före dem när de nu snäddar och korsar Sveavägen, och så har han ställt sig bakom Dekorima. Och när de bägge passerar så går han fram och skjuter 2 skott. Sen lämnar han platsen. Tunnelgatan inåt. Det är en väg som han har tagit för. Nu var tunneln stängd den här kvällen. Men de 600 personrån som Pettersson säger sig ha begått i de här trakterna gör väl att han är väl förtrogen med de här kvarteren. Det här påståendet är styrks, menar jag, utav vittnena Wennerling, Eriksson, Östlund, Nadjik och målsäganden Lisbeth Palme. Att Lisbeth Palme har varit i stånd att se gärningsmannen, kunnat iaktta honom och se honom i ansiktet, ja, det styrks av samtliga vittnen ifrån brottsplatsen. Samtliga vittnen har sett 3 personer in till varandra. Och inga andra i närhet. Och de 3, det är Olof Palme, det är Lisbeth Palme och det är gärningsman. Olof Palme faller omkull, Lisbeth Palme stannar kvar, men den 3:e gärningsmannen springer in i tunnelgatan. Efter det att han har stått stilla en kortare stund och möjliggjort för Lisbeth Palme att se honom. Hon har kunnat se hans rörelser, och så har även andra vittnen gjort. Och många har fäst avseende just vid gärningsmannens sätt att röra sig och springa. Som väl stämmer överens med Christer Pettersson. Lisbeth Palmes utpekande utav Pettersson styrks, menar jag, utav annan
bevisning på ett sådant sätt att det måste vara ställt utom varje tvivel att det är Pettersson som har begått överbrott. Och man bör också väga in den omständigheten att Pettersson har förnekat att han har befunnit sig norr om Kungsgatan, trots att han, menar jag, är överbevisad om att ha varit där. Jag erinrar mig att i tingsrättens dom så finns det någon passus som säger det att Christer Pettersson mycket väl kan ha skäl att vilja förtiga eller förneka att han har varit i de här trakterna av andra skäl. Men man undrar ju, vad är alternativet? Vad är det som Pettersson inte kan tala om i så fall? Det måste ju vara värre än mordet på statsministern. Och det är svårt att tänka sig någonting så. Den personutredning som finns i målet visar att Pettersson är fullt kapabel att begå brott av det här slaget. Jag menar alltså att tingsrättens dom ska fastställas i den del det avser skottet mot Olof Palme. När det gäller skott nummer 2 så har tingsrätten bedömt det som framkallande av fara för annan. Vi menar att den rätta rubriceringen här ska vara försök till mord. Klart är ju att Pettersson har först skjutit ett dödande skott mot Olof Palme. Sen avlossar han ett skott till som träffar Lisbeth Palme. Och i det läget så måste han ju i vart fall ha ett eventuellt uppsåt att döda. Ja, tingsrätten har dömt Pettersson till fängelse på livstid. Och det är väl, så vitt jag kan se, den enda naturliga och rimliga påföljden för det här brottet. En fråga som naturligt måste inställa sig för det fall hovrätten skulle dela den bedömningen, att Pettersson är övertygad om att ha begått brotten, det är i ytterligare personutredning nödvändiga. Jag tänker då på en rättspsykiatrisk undersökning. I tingsrätten hade vi från den här sidan inga synpunkter på det. Det är, man kan anföra skäl både för och emot naturligtvis. Men det som har framkommit i personalia tyder ju på att Pettersson är inte och ska inte rättspsykiatriskt särställas. De tre senaste undersökningarna, låt vara att det är på 70-talet, har ju inte funnit några tecken på detta. Och vad vi känner till om Petterssons person efter det tyder väl heller inte på att det skulle bli aktuellt med någon rättspsykiatrisk särställning. Och slutligen så är det väl svårt i varje fall för en lekman att kunna förstå hur man överhuvudtaget ska kunna utreda det. Det har gått 3,5 år sedan och Pettersson förnekar att han överhuvudtaget har gjort gärningen. Ja, det är våra synpunkter. Vi är beredda att överlämna målet. Tackar. Någonting ytterligare att inga kompletteringar av något slag. Då är vi färdiga för idag och fortsätter med försvararnas plädering på måndag klockan 9:30. Jag bara fråga åklagaren en sak. Alltså, om vi utgår från att jag är gärningsmannen. Du och jag har ju talat, vi har ju bytt några ord då, du och jag. Och jag la förtroligt, som Hans Alfredsson säger, händerna på dina axlar i december och sa att jag inte mördat Palme. Ja, vi får hoppas det, sa du. Sen när jag talade med dig i kulverten här om sistens, då sa jag så här att du vill nog gärna se mig i fängelse. Du. Nej, inte särskilt, säger Helin. Och hur ska man, jag menar, hur ska man tolka ett sånt svar? Nåja, frånsett det, vad skulle orsaken vara till att jag förnekar detta brott i så fall, anser du? Att jag skulle vara rädd för fängelse? Eller? Jag ska gärna ta upp en diskussion med dig, men inte här. Nej, jag bara ställer en fråga. Jag är ju inte tvingad att svara.
chefsåklagare Anders Helins slutplädering, inklusive en sista liten ordväxling med Christer Pettersson. Ja, Klas Borgström, när man nu hörde Anders Helins slutplädering här så kunde man ju dra slutsatsen att det måste vara betydligt lättare att plädera nu om man är åklagare efter tingsrättsdomen. Då tar man fasta på det som tingsrätten tog fasta på när de fällde Pettersson, och sen så går man in för att i detalj bemöta allt det som de som hade reserverat sig i tingsrätten skrev ner. Ja, om det är lättare eller inte, det vet jag inte. Men det är naturligtvis en viss fördel att ha ett, ja, man kan kalla det för ett facit om man vill i handen, och ett facit som är rätt då, ur ens egen synvinkel. Så därför så kan man väl säga att ja, Helin gör ju det, att han håller sig till majoritetens uppfattning i princip när han pläderar, och sedan så går han in och plockar ut några av de argument som minoriteten har haft för att frikänna Pettersson. Och det är ju naturligt att man lägger upp det så. Om vi börjar från början i hans plädering så tyckte jag han drog lite på det här att mördaren hade väntat vid Dekorima. Det är ju en lite känslig punkt det här, hur länge mördaren i så fall har väntat. Det finns ju en musiklärare som har vittnat om detta och som har lämnat lite olika uppgifter. Det var han som såg mordet så att säga från första parkett. Men Anders Helin, han tyckte här att logiken i händelseförloppet tydde på att någon lång väntetid kunde det inte vara frågan om. Det var väl en logik ur åklagarens synvinkel? Ja, det kan man säga. Det är väl en typ av cirkelresonemang på ett sätt. Om åklagarens version är den korrekta, ja, då är det ju logiskt att tänka sig att gärningsmannen, som enligt åklagaren då är Pettersson, bara kan ha väntat en kort stund vid Dekorima. Men det är ju det som åklagaren ska bevisa. Men han använder det på något sätt som en utgångspunkt. Men det, så där kan man göra en plädering. Va? Det är inte något konstigt med det, men det är ju som du säger faktiskt lite, den punkten är ju väldigt viktig eller känslig om man vill i målet. Det här att den här musikläraren efter påverkan utifrån, som åklagaren sa i pläderingen, så har han kommit fram till att den här gärningsmannen vid Dekorima stod och väntade flera minuter innan makarna Palme kom. Men det är väl tveksamt om man... Det finns två versioner då från det här vittnet. En i förundersökningen och en i domstolen. Och det vanliga är nog att om inte den berättelsen som finns i polisrapporten med säkerhet måste vara den korrekta, ja, då får man nog välja den som kommer fram i domstolen. Men det där är ett problem naturligtvis för åklagaren, och då försöker han komma förbi det så att säga genom att uttala sig på det här sättet. Sedan så har jag skrivit här att i 10 minuter så höll Anders Helin sig fast vid konfrontationsavdelningen i det här sammanhanget. Mm. Den har ju avgörande betydelse. Eller till viss del i alla fall, så att det är inte något konstigt. Han talar ju först om konfrontationer i allmänhet. Det har väl inte så stort intresse om det är svårt eller inte svårt att genomföra dem. Men han talar ju om det och talar sen om just den här konfrontationsgruppen som han tycker är bra själv. Och han pekar ju till exempel, så nämner han att det finns ett vittne i polisutredningen som aldrig har kallats till rätten, som säger sig ha sett gärningsmannen först följa efter makarna Palme, och sen skulle det här vittnet också ha sett själva mordet. Och då så säger Helin att den mannen pekade inte ut Pettersson. Och det vill Helin åberopa som, så att säga, som stöd för att det inte alls självklart att blicken fastnar just på Pettersson i den här konfrontationsgruppen. När jag hörde det där så gjorde jag den reflektionen att om man ser ur försvarets synvinkel så skulle man ju då kunna säga att nej, det är klart att han inte gjorde, för det var ju inte Pettersson. Så det är ju, även det är frågan om vilken infallsvinkel man väljer. Nu kanske det inte har så stor betydelse längre här i målet, men jag tyckte faktiskt att Anders Helin
om inte helt så åtminstone aningen dömde ut det här sättet att genomföra konfrontationer i polishuset. Han tyckte det var stökigt och trångt och besvärligt. Och... Ja, han gör det väl, tror jag, för att ge stöd åt Lisbeth Palme. Det är ju det som är hans intresse i pläderingen här. Men jag vet inte riktigt hur han egentligen ser på det. Så farligt tycker inte jag att det låter i alla fall, att man får gå igenom en korridor som man berättar om och sen så kommer ut människor pratar med varandra så där. Jag vet inte, men jag uppfattar det som så att när Lisbeth Palme säger att det gick inte att genomföra en konfrontation på det sätt som man brukar göra, så vill ju Helin stötta upp det, och därför så intar han i princip samma ståndpunkt som hon helt enkelt. Sen så höll han med om att Lisbeth Palme någonstans hade fått veta att den här misstänkte 42-åringen, han var alkoholist. Men Helin tyckte då att det var ju likgiltigt hur hon hade fått reda på det. Är det det? Ja, ur identifierings... Vad gäller den frågan så kan man ju säga att det spelar inte så stor roll hur hon har fått reda på det. Men det är klart att är det så att hon har fått uppgifter från polisen, så är det naturligtvis oerhört anmärkningsvärt i så fall. Men för hennes säkerhet i identifieringen spelar det ingen roll vem som har berättat det för henne. Men däremot har det ju betydelse för hennes utpekande. Helin går ju väldigt snabbt förbi det, och han är lite nästan raljerande, eller vad man vill kalla det för, när han talar om det här med Petterssons ljusa skor. Då han säger att vem bryr sig om att titta på skorna när man ska försöka känna igen en person. Men då kan man ju komma ihåg vad Astrid Holgersson sa, och det får man väl anse vara ganska självklart också, att är det någon som drar till sig uppmärksamheten på något visst sätt, så kan man i alla fall bli mer intresserad av den personen. Så att det var ju väldigt misslyckat att det förhöll sig så. Men Helin är ganska snabb, tycker jag, när han avfärdar de här frågorna och menar att de har ingen betydelse. På tal om Astrid Holgersson och hennes förhör med henne igår, här kom de här 600 bilderna upp igen idag i hans plädering också. Nu sa han då att de bilderna är faktiskt dokumenterade hos polisen, vilka det var och så, men de är ju å andra sidan inte visade för rätten eller dokumenterade för rätten. Ja, han sa det, och han sa också att försvaret har granskat dem och att det är ostridigt, som det heter, i målet att Petterssons bild inte finns med bland dem. Det får vi väl höra då om Arne Lilleros vitsordar, som det kallas, om han håller med om det när han ska plädera. Men det hindrar ju inte att det skulle ha kunnat ha ett intresse för domstolen att se alla dessa bilder. Men uppgiften som han lämnade, den var ju helt ny, alltså att försvaret har tittat på den. Det här vittnet Roger i biografen Grand, som skulle ha sett Pettersson då när han i berusad tillstånd stod där och ringde. Anders Helin tyckte då att han var trovärdig och han hade ett trovärdigt skäl att komma fram med sina uppgifter så sent, nästan 3 år efter mordet. Däremot så avfärdar han den 53-årige sjukpensionären när han la fram sina skäl för att komma med sina uppgifter så sent efter mordet. Den här han var tydligen inte trovärdig eller tillförlitlig, sjukpensionären. Nej. Med sina hundproblem. Men det är alltså det typiska, kan man ju säga, för just pläderingen, att där försöker man ju då peka på det som man vill att rätten ska fästa avseende vid. Och när det gäller Roger då, så han har ju faktiskt en förklaring. Hur bärkraftig den är, det får ju hovrätten då fundera på. Men han har ju den förklaringen att han var rädd för att själv bli misstänkt, och att därför så svarade han, vilket ju är sant, många gör då, att jag minns inte vad jag gjorde och så vidare. Men det finns ju tveksamheter naturligtvis ändå. Men sen så, precis som du säger, mot det kan man då ställa att det finns andra vittnen på försvararsidan som också har förklaringar som väl är varken bättre eller sämre, tycker jag, än Rogers, till varför de har dröjt med att lämna sina uppgifter. Men i de sammanhangen så menar ju Helin då att det kan man inte fästa något avseende vid. Det är så långsökt så att det kan man inte tro på. Men jag menar, vi kommer att få höra Arne Lilleros säga det omvända om de här vittnena
Nämligen att Rogers förklaring, den är ju inte mycket att fästa sig vid. Medan däremot alibivittnena, de har lämnat rimliga förklaringar till varför de inte har berättat om sina iakttagelser förrän väldigt sent. Men det är ju precis så det är när man pläderar. Det som ju var helt nytt i den här åklagarpläderingen jämfört med tingsrätten, det var ju då de sakkunniga, och Helin sa att ja, vår sakkunnige professor Nilsson, honom kan man lita på, medan motpartens sakkunnige Astrid Holgersson, det var inte så mycket att komma med. Han avfärdade henne helt. Mm. Ja, det är samma sak på sätt och vis igen där. Det är ju det som är hans uppgift, att övertyga hovrätten om att komma fram just i den bedömningen. Vad det gäller Nilsson så tar ju då Helin fram en del punkter i Nilssons utlåtande som stöder då, det ska man säga, stöder Lisbeth Palmes identifiering eller hennes möjligheter att göra en sån här identifiering. Men som också talar emot en del av de argument som tingsrättens minoritet hade för att komma fram till att det fanns betydande utrymme för misstag när det gällde Lisbeth Palme. En sån faktor enligt tingsrättens minoritet och båda juristdomarna var ju att det hade gått lång tid. Och det menar ju då professor Nilsson att det spelar i och för sig ingen roll. Minnesbilden bleknar inte. Det är därför Elin tar upp det. Och han talar också om det här att när man är upprörd så kan man visst komma ihåg det man har sett. Det är snarare en fördel nästan. Åklagaren haft av sitt eget sakkunniga vittne. Och det motsvarande kommer naturligtvis att gälla för försvaret. Sen när det gäller Holgersson så tycker jag att det var ju en mycket skarp kritik mot henne. Både hennes metoder kan man väl säga, eller hennes vetenskapliga metod och hennes slutsatser. Helin säger ju att yttrandet präglas av spekulationer. Och det är ju precis vad det inte ska vara om det nu skulle förhålla sig så när det gäller ett vetenskapligt utlåtande. Det är alltså en mycket skarp kritik. Och han slutar ju med att säga att hon egentligen, hennes intresse var att hjälpa till. För hon tror att Pettersson är oskyldig. Och så vill hon göra reklam för vittnespsykologi i allmänhet och för sig själv i synnerhet. Mycket skarpare kan man nog inte vara, tycker jag. Men kan det vara så helt enkelt att man på åklagarsidan inte har särskilt stort förtroende rent allmänt för vittnespsykologer? Det kanske inte är något som man överhuvudtaget vill acceptera inom sitt område. Det kan säkert vara en del av förklaringen. Det finns en ganska utbredd skepsis, tveksamhet hos jurister, inte bara åklagare utan hos jurister i allmänhet, advokater, domar och åklagare. Det gäller inte alla naturligtvis, men inom juristkåren kan man säga att det finns en skepsis mot vittnespsykologin som sådan. Men framförallt är det ju så att Astrid Holgerssons utlåtande är en mycket viktig del för försvaret. Om hovrätten helt, ska vi säga, anammar hennes teser, ja då är det ju frågan om man inte kommer fram till en frikännande dom, och därför så är det viktigt för Helin att helt slå bort hennes utlåtande. Han vill ju nå fram till det att hovrätten ska tycka som han, nämligen att vad Holgersson har sagt, det bryr vi oss inte om. När Anders Helin sedan kom in på det här med vapenfrågan så var han ju mycket kortfattad och bara antydningsvis så sa han då att ja, vapen kunde man ju då möjligen få tag i hos den här spelklubbsägaren. Det fanns i alla fall vapen där. Men han ville inte gå in på hur det skulle gå till. Nej, det är ju fortfarande på samma sätt som i tingsrätten. Åklagaren, det fattas ju alltså bitar i beskrivningen av hela händelseförloppet. Av det enkla skälet att åklagaren vet inte. Han har inte ens en säker teori om hur det har gått till. Vapnet kan man bara spekulera lite grann omkring på det sätt som han gjorde i pläderingen. Och vad det gäller motivet för att tala om det i samma sammanhang så var han ju faktiskt inne på det i tingsrätten, medan jag tänkte fästa mig vid det att vid pläderingen i hovrätten så nämndes överhuvudtaget inte motivfrågan. Åklagaren sa inte ett ord om varför Pettersson skulle ha velat döda Olof Palme. Nej. Vi var ju också inne på den här Östersundsbon
Åsell, eller Helin var inne på honom och avfärdade honom med hjälp av den här bussföraren. Men då hoppade Helin över bussförarens trassel med de ändrade anteckningarna om tider i sin almanacka. Han ska ju plädera som han gör, det är inte det, men jag tycker väl att det är lite tveksamt om man kan avfärda Åsell på det här sättet. Helin var ju, när han hörde Åsell, inne på att Åsell skulle ha hittat på allting, men han var ju faktiskt i Märsta. Det är ju klarlagt, och att det var just den här kvällen. Så att helt och hållet är det helt enkelt inte påhittat, utan det är de två frågorna om man såg Pettersson och i så fall hur dags. Och där är det ju då dels så att den här bussförarens fickalmanacka var inte lika säker som man trodde i tingsrätten, eftersom det hade förekommit ändringar beträffande de här klockslagen. Och dessutom så har ju Åsell i hovrätten sagt att det är möjligt att han var inne i stationsbyggnaden vid ett tidigare tillfälle innan han åkte hem och då fick syn på Pettersson. Så att det nämnde han ju inte heller, Helin. Det sades i tingsrätten en del om det, att Åsell hade ju inte ens påstått att han hade varit inne i stationshallen vid ett tidigare tillfälle. Men nu har han sagt det. Han har inte påstått det, men han har sagt att det är möjligt att han var det. Så att det är en lite annan situation, tycker jag, när det gäller bedömningen av Åsells vittnesmål i hovrätten jämfört med tingsrätt. En fråga som jag lite undrar över, och säkert också ett antal lyssnare. Vad menar Helin med att här mot slutet säga att Pettersson inte... Han tycker inte att Pettersson rättspsykiatriskt ska särställas. Ja, det sammanhänger med att det finns regler då i brottsbalken som säger att man får inte döma personer till fängelse om de begick brottet så var ledam av sinnessjuk eller av ett psykiska besvär som är jämställt med sinnessjukdom. Då får man inte döma till fängelse. Då kallas det för att man blir alltså särställd rättspsykiatriskt. Man särställs i jämförelse med de som inte är så sjuka. Det är också så att om man vid tiden för domen är så allvarligt psykiskt sjuk att det är jämställt med sinnessjukdom, så ska inte heller fängelse komma i fråga. Men Helin pekar ju på det, att hur Petterssons tillstånd psykiskt var 1986, det är ju knappast möjligt att utreda, tror Helin, som är lekman på det området. Men det tror jag precis som han, att det förstår inte jag heller hur en läkare skulle kunna komma fram till. Och sen tillkommer ju då, det är inte bara så att det är länge sedan det skedde, det är också så att Pettersson förnekar ju att han har begått det här brottet. I annat fall, om en person erkänner, så kan man ju med hjälp av hans egna uppgifter, kan en läkare då kanske skaffa sig en bild om hans psykiska tillstånd, om han då berättar om hur han resonerade när han begick brottet och så vidare. Men Pettersson förnekar ju att han har haft med det här att göra. Så att sannolikt så skulle inte en rättspsykiatrisk undersökning ge något underlag som får betydelse för påföljdsfrågan. Men är det sånt som åklagaren ska ha synpunkter på? Ja, alltså påföljden, det i och för sig är faktiskt inte åklagaren skyldig att framställa något yrkande i påföljdsdelen, men det sker, kan man väl säga, så gott som alltid. Och den här frågan, den sammanhänger alltså med påföljdsvalet, och därför är det inte något konstigt. Jag tycker det ligger nära till hands att åklagaren lämnar en del synpunkter på den frågan. Det förekommer ju alltså åklagare som, eller situationer där åklagaren själv anser att det här måste den tilltalade genomgå en läkarundersökning, så vi får klart för oss hur hans psykiska status är. Men här har Elin då tillbakavisat tanken på att genomföra en sån läkarundersökning. Ja, efter den här åklagarpläderingen så sprang jag på en av dina kollegor utanför rättssalen, Olof Arvidsson, som också hade suttit där och lyssnat. Bra plädering, sa han. Ja, men det säger nog jag med. Jag tycker att den är bra. Den var en kvart längre än i tingsrätten, och det beror på att Lin var lite noggrannare vid genomgången av en del av de här vittnesutsagorna, och sen att det har tillkommit material genom de sakkunniga.
som har hörts i rätten. Men jag menar, det är ju möjligt att plädera om man vill en hel dag på det här målet med tanke på all bevisning som har förekommit. Men Elin väljer en ganska kort och komprimerad plädering där han, några exempel på vad han har velat skjuta in sig på, det har vi ju precis talat om. Han lyfter fram en del frågor som han tycker är viktigt att hovrätten särskilt tänker på. Han ägnar sig åt att försöka kritisera den del i bevisning som talar, som är försvaret så att säga. Men han håller en sammanhållen och stringent plädering som jag tycker att man blir påverkad av när man lyssnar på den. Det är ju det som är det yttersta syftet med en plädering. Inte alls att upprepa allting som har förekommit i rätten. Och inte heller att skriva självklarheter på näsan på hovrätten. Utan det är att påverka lyssnaren att tänka i de banor som man själv gör eller som man vill att rätten ska göra. Och uppnår den som pläderar just det att lyssnaren blir påverkad och börjar tycka det hållet så att säga. Och då är det en bra plädering. Och jag tycker att man blir påverkad av hans slutanförande, som det också kallas. Tack, Claes Borgström. Och då är du välkommen tillbaka till vår studio här i Stockholm på måndag när försvaret har hållit sin slutplädering i hovrätten. Och med det så avslutar vi denna kvälls referat och kommentarer kring hovrättsförhandlingen idag. Nu återstår alltså en förhandlingsdag och den är nu på måndag den 9 oktober. Och då ska, som ni hörde, Christer Petterssons försvarare, advokat Arne Liljeros, hålla sin slutplädering. Och då får förmodligen Pettersson själv också ett sista tillfälle att yttra sig inför hovrätten, om han nu tycker att han vill säga någonting. På måndag kväll så återkommer vi alltså dels i P1, dels över vissa lokalradiostationer, som vanligt klockan 18.45 med ett sammandrag från måndagens förhandling. På återhörande.